Ja, det är jag som är Ted, Katarinas man. Ja, jag vet vem du är. Ja, bra. Vem är det här då? Ja, vem är det här va? Ja, är inte du tillsammans med Katarina? Eller? Har jag fel? Du, jag har inte lovat något. Fattar du? Ted, kom så sätter vi oss va? Mm. Nej, jag tycker inte det här är okej. Okay. Nej, men det är ditt problem. Stick nu. Hej då, Teddy.